Hej tusen modiga. Jag är en tjej som just kommit in i puberteten och börjat få flytningar. Ibland har jag gröna flytningar. Är det något att oroa sig för? Hej. Flytningar kan vara lite olika färgen. Oftast är de vit eller gulaktiga. Och det där kan skifta för samma person under olika perioder. Är de gröna så kan det vara ett tecken på att det inte är riktigt som det ska och att du har en infektion av något slag. Jag tycker att du ska söka upp en ungdomsmottagning som kan undersöka dig. På umo.se så kan du se var den närmaste ungdomsmottagningen för dig finns.